Hej och välkomna till Sundhult. Idag sitter jag i studion och hade tänkt att prata lite mer om våra solceller och vilka komponenter den består utav. Jag satte mig här inne för ute så vinden pinar, det regnar och allmänt otrevligt väder. Grått och trist, precis som det har varit sedan jul egentligen. Då har det varit regn, snö om vartannat hela tiden. Så nu är det liksom alla diken, kanaler, bäckar, åar och sånt här börjar liksom breddfyllt överallt och lite översvämning på sina ställen. Så det är söligt överallt. Det är egentligen där då någon vecka innan jul som det var riktigt kallt och fint väder. Och sedan dess så har det varit dåligt väder mest hela tiden. Just på julafton så var det någorlunda fint. Men sen så har det varit, jag tror knappt det har varit en dag som det har varit uppehåll en hel dag. Utan det har kommit lite regn. Så vattnet hinner inte rinna undan, hinner inte avdunsta. Så nu är det blött och klabbigt. Men det var inte det vi skulle prata om. Solceller var det vi skulle prata om. Det är grått ute, vinden pinar, ingen sol alls. Då går jag in här i studion och pratar solceller. Jag tänkte ge en liten bakgrund på våra solceller som vi har här i Sundhult. Börjar med att titta på varför vi skaffade dem. Så berodde det på att 2014 så satte vi oss i familjen och skrev i någonting som vi kallar för familjeboken. Där vi berättar om vad vi vill göra med våra liv lite grann åt det hållet. Alltså, hur vill vi leva och så vidare. Och det är två saker som ledde till att vi skaffade solceller. Dels så hade jag på min personliga lista då att jag skulle vilja kunna ta ett varmt bad. Till saken hör att när vi flyttade hit för 20 år sedan så var varmvattenberedaren så pass liten så att den klarade inte att tappa upp ett hett bad, jag som gillar heta bad. Vattenmängden räckte inte till. Så på något sätt var det någonting som jag ville lösa. Så i den boken så stod det då att jag ville ta ett hett bad och att vi ville bli mer självförsörjande. Sedan blev det aktuellt att byta panna, värmesystem. Och då började vi fundera på hur ska vi bygga vårt värmesystem för framtiden. Och då började vi att ta in den här biten med varmvatten också. I Sundhult finns det två hushåll som ska ha varmvatten och sedan så har vi uppvärmningen, radiatorvärmen, elementvärmen kommer ifrån en vedpanna som är i en ekonomibyggnad 50 meter ifrån. Det går alltså en 50 meters kulvert. Så för att göra varmvatten så har man löst det på så sätt tidigare här att man hade en varmvattenberedare, en elvarmvattenberedare i vardera hushåll. Och nu så började vi då tänka på om vi skulle göra så att vi kunde elda med ved för att göra varmvatten. Det vi kom fram till då det är att den här 50 meters kulverten som är mellan ekonomibyggnaden och bostadshusen gjorde att för att få varmvatten upp i huset utan att spola hur länge som helst så var vi tvungna att ha cirkulerande varmvatten. Vilket då också skulle medföra att vi hade en pump som stod och gick och att vi förlorade en del värme på att cirkulera varmvattnet. Ett annat alternativ skulle kunna vara att ha slavtank uppe i bostadshuset. Men då har det också inneburit att vi skulle ha en slavtank i vardera hus. Vilket gör att systemet blir ganska avancerat. Vi funderade på om man skulle ha tekniktank och sätta solvärmepaneler, alltså med vatten, vid husen så man kunde värma upp en vattentank med solvärme då. Men det vi kom fram till var det att när vi hade värmt den här tanken med solvärmepanelerna så hade vi ingen nytta av den extra energin vi fick. Och då började vi fundera på om det kanske var smartare att fortsätta ha elvarmvattenberedare och sätta upp solceller istället. Och där var ju också ett plus att då skulle vi slippa dra rördragningar genom hus och så med vatten i och så som gör det mer komplicerat och bara dra el till det befintliga elnätet. Vilket gjorde det möjligt att sätta solceller på fler ställen. Vi kom fram till att el kanske var den bästa lösningen, solceller. För våra behov att kunna värma vatten och kunna ta det där heta varma badet.
Så det var den lösningen vi gick på här på gården. I det där familjeboken 2014 gjorde också att vi bytte varmvattenberedare i det här huset till en som var betydligt större med bättre isolering och bättre liksom funktion i att värma upp vattnet. Vi förbättrade energikvaliteten på det sättet också med varmvattnet i det manhuset som vi kallar det. Tack vare att vi skrev upp det i den här familjeboken där vi hade definierat saker som vi vill uppnå, vi vill göra och ungefär när det här ska uppfyllas, så gick det ganska snabbt att få dit en ny varmvattenberedare där. Det hade inte gjort utan den här boken. För då, alltså, det var ju 12 år hade vi bott här innan dess. Men tack vare att man definierat att det här skulle vara någting som förhöjde vardagen i livet, så var det någonting vi gjorde på en gång. Men samtidigt då, i början på 2014, så lämnade vi också in ansökan för att skaffa solceller. Och tiden gick. Och det hände ju inte så mycket, för på den tiden så var det långa köer för att få bidrag för att sätta upp solceller. 2016 så hörde Länsstyrelsen av sig och sa att nu ligger ni framme i kön. Är ni fortfarande intresserade av att sätta upp solceller? Och det var vi ju, såklart. Och när vi hade skrivit ansökan 2014 så definierade vi vad vi ville ha för system. 2 år senare, det är nästan, alltså på månaden 2 år senare är det, så visade sig att priserna hade sänkts med 30% på de här 2 åren. Vilket är helt otroligt kan man tycka, men teknikutveckling går ju så snabbt med solceller. Vilket gjorde att vi kunde köpa en bättre anläggning för samma mängd pengar då. En sån sak var att vi från början hade tänkt att göra en hel del arbete själva. Men i och med att priset hade sänkt så mycket så hade vi möjligheten att beställa ett nyckelfärdigt solcellsinstallation istället. Så det gjorde vi. Vi begärde in ett antal olika offerter och det är ett tips till dig som tänker skaffa solceller. Begär in ett antal olika offerter och så kan man se hur väl utformade offerterna är. Idag så är det ju många seriösa solcellsföretag. Om man tittar lite bakåt historiskt, det var ju 6 år sedan vi skaffade, då var det många lycksökare i branschen. Idag så är de flesta nog ganska duktiga på att göra solcellsinstallationer. Men hur som helst, börjar man in offerter så kan man se hur väl skrivna de är. Dessutom, så, som jag sa, så sker ju en teknisk utveckling som går ruskigt fort. Det är bara liksom att säga swish så har det hänt saker och priset går ner snabbt som tusan. Men begär du in offerter så har du ju möjlighet att överlåta det tekniska kunnandet till de som ska installera åt dig. Du behöver, alltså du får hjälp. När du får offerterna så kan du jämföra och se de olika teknikerna som finns och se om det är någon som anstränger sig lite extra. Och det där handlar ju om exempelvis hur man monterar på huset och sådana saker. Där kan vi säga, hade vi gjort installationen idag så hade vi nog valt en lite annorlunda anläggning. Och vi kanske inte hade satt det på vårt tak där vi har det idag eftersom det är så flack vinkel. Vilket ger ett lägre utbyte nu på vintern framförallt. Då solinstrålningen, bäst är ju när solinstrålningen är rätvinklig in i panelen. Så nu när solen knappt går upp på vintern så då skulle man vilja ha en flackare vinkel på solcellen. Medan på sommaren när det är mycket soltimmar, det är det som genererar många soltimmar. Då är det ju en flackare vinkel som gäller så att vi får ju bra på sommaren och lite sämre på vintern. Hade vi valt idag så hade vi nog satt en markställning. Och jag hade allra helst sett en markställning som man kunde ha i alla fall 2 lägen. Ett sommarläge och ett vinterläge. Och ett brantare vinterläge gör ju också att snön rasar av lättare ifrån panelerna. Det är ett av de större problemen vi har att när det blir lite snö så lägger det sig och åker kanar inte av panelen och vi har plåttak så man vill inte upp liksom och hålla på och harva där uppe. Så då blir det snö liggande och så blir det gnistrande fin vinterväder sedan. Då kan man inte ta tillvara på solelen eftersom det ligger snö på panelerna då. Så det kanske vi hade valt då.
Samtidigt som det hade blivit en dyrare installation för att man hade fått gräva ner kabel någonstans där man kunde ha panelerna. Men här på landsbygden, jag hade nog kunnat tänka mig att vi skulle ha panelerna vid någon åkerkant eller så. Just det här med montaget av solcellerna också, så fick vi, när vi köpte så fick vi en väldigt bra offert med allting spesat, vad det var för detaljer som man liksom använde för att göra infästning i taket och sådana saker. Men de hade vindtestats i vindtunnel för att det skulle hålla och sådana tester, vilket man har på ett annat sätt nere i Tyskland, eller i alla fall hade då, jag vet inte om det finns liksom ingen standard på det sättet tror jag fortfarande, utan det finns komponenter som man kan använda. Och det är ju bra om man ser det i offerten, om de har beskrivit det väl där. Men hur som helst, vi fick ju en offert där de hade placerat ut panelerna på taket. Det jag hade noterat att det var på taket, längst ner här, på den nedre delen av taket, så skuggade skogen på vintern. Och där hade man satt paneler enligt den ursprungliga inriktningen på hur panelerna skulle sitta. Men som tur var så lyckades Hanna övertala installatörerna att de skulle förändra installationen så att vi satte panelerna längre upp, tog ett längre band av paneler istället för att gruppera dem i en mindre yta på taket. Så drog vi ut dem och så satte vi några paneler på en annan sida om en vinkelbyggnad. Så vi har paneler, om man tittar på det uppifrån så har vi 16 paneler på ena sidan och 36 paneler på andra sidan. Sedan är det två slingor. Man delar upp solcellspaneler i slingor in i en frekvensomriktare. Så varje slinga hos oss har 26 paneler. Tittar vi på anläggningen så toppeffekten, vad den kan ge max, så är det 13,5 kilowatt peak. Man ser det ibland skrivet som litet K, stort W, litet P. Och det är alltså toppeffekten vad solcellerna kan ge när det är som allra bäst. Panelerna är alltså 52 stycken totalt. Och de är på 260 watt styck. Vilket då ger 13,5 kilowatt i toppeffekt. Och det ska man ju säga att det var 6 år sedan vi skaffade våra solceller. Idag så börjar man ju krypa upp mot 500 watt per panel. Och när vi satt upp då så var det 260 watt per panel. Så den ytan, om vi tänker oss den ytan som vi har, jag tror det är på 85 kvadratmeter ungefär totalt. Men om du hade tagit samma yta, samma antal paneler med 475 watts paneler, så skulle det ge en toppeffekt på 24 kilowatt i toppeffekt då istället. Det är Axitech som är tillverkare av de panelerna vi har satt upp på vårt tak. Och efter 15 år så säger man att det ska ge 90% av effekten. Och efter 25 år så ska de fortfarande kunna ge 85%, minst 85% av den ursprungliga effekten. Så får vi se hur det är. Och det kan ju mycket väl vara så att de har en högre effekt än den garantin. Men det är ju liksom, det är garantieffekten efter 25 år, så panelerna kommer hålla bra. Till våra paneler så har vi en frekvensomriktare som omvandlar likspänningen som det då blir från solcellerna till växelspänningen som vi matar ut på nätet. Den frekvensomriktaren kommer från SolarEdge. Och den är på 12,5 kilowatt. Och då hör ni där att jag sa att toppeffekten var på 13,5 kilowatt. Medan frekvensomriktaren är på 12,5 kilowatt. Och det är ju det att man är ju väldigt sällan uppe på toppen. Så det gör ingenting att några timmar, de bästa sommardagarna, att frekvensomriktaren skulle bottna. Det man vill ha istället, eller det man vinner, det är att för att frekvensomriktaren ska starta och komma igång och arbeta och kunna leverera ut, så behövs det en viss tomgångsel ifrån solcellerna. Och genom att ha en mindre frekvensomriktare så börjar den jobba snabbare då mot de panelerna. Så därför är den på 12,5 kilowatt. Vi valde att sätta dit paneler som har en liten optimerare på baksidan.
Power Inverter kallar SolarEdge det. Den är säljstoppad nu i Sverige för det har visat sig att den kan ge radiofrekvensstörningar på vissa ställen. Den är lite dåligt designad. Det handlar om att kablar och grejer kan bli som antenner i vissa installationer och ge störningar ut. Så man har slutat att sälja de här optimerarna. Men vi valde det för att vi har en skorsten som fungerar ungefär som ett solur. Där liksom skuggan från solen mot den här höga skorstenen som vi har från vedpannan lägger sig som ett solur över panelerna. Och för att inte dra ner effekten för mycket på panelerna så ville vi ha optimerare. Idag så hade vi kanske valt en helt annan teknik. Då så hade Half-Cut, någonting som heter Half-Cut på solpaneler, precis börjat dyka upp. Så det var ganska dyra paneler det också. Optimera en dyr lösning. Men de här Half-Cut, det är nästan standard idag. Och det gör att den inte blir lika känslig för skuggning i panelerna idag. Det finns till och med shingle-paneler idag som har ännu mer uppdelade paneler. Och det är helt enkelt så att blir en del av panelen skuggad så tar man inte ner hela panelens effekt utan bara en liten del av. Tittar vi på äldre system så var det så tidigare att det kunde påverka hela slingan av solceller att det gick ner i effekt då. Så idag så hade vi helt klart använt oss av Half-Cut eller shingle-paneler istället och fått en billigare lösning. Men den här optimeraren har en annan sak som jag tyckte var väldigt bra. Och det är att för att panelerna ska leverera ut spänning till frekvensomriktaren så måste den få en signal ifrån frekvensomriktaren. Får den ingen signal så ger panelerna ut max 1 volt. Vilket gör att slår man av kontakten till panelerna så har man ingen farlig spänning ut. Vilket kan vara bra vid exempelvis brand. Då vet man att det kommer ingen farlig spänning ut om man ska upp och riva bort paneler på taket. Andra paneler så då är det ju spänning ut direkt ur panelen. Och att det är 1 volt utifrån den här optimeraren. Det är helt enkelt att har man då som vi 26 paneler i en slinga. Så kan du mäta med en voltmeter att du har 26 volt och du vet att varje panel är med i slingan. Att alla paneler fungerar. Hade det varit 24 volt så vet man då att det är 2 paneler som inte fungerar korrekt. Och sedan så arbetar den här optimeraren för att hålla en optimal effekt ut ur panelerna då. Med hjälp av reglering och spänning och så. 2016 så var det också aktuellt att man kunde sälja elcertifikat. Så vi skaffade en elcertifikatmätare till vårt system som alltså då mätte all solelsproduktion som kom ifrån vår solcellsanläggning. Dels den vi använde själva och dels den vi sålde ut på nätet. Och för all den effekt som vi producerade så kunde vi då sälja gröna elcertifikat. Idag så är inte elcertifikaten lika mycket värda, men då så gav det en liten inkomst. Och det har ni sett i de filmerna där Hanna har berättat om ekonomin kring våra solceller. Där man kan se, jag tror hon har haft som en liten orange, om jag minns rätt, en orange stapel på. Där vi har fått pengar av försäljning av elcertifikat. Vilket då har försvunnit helt och hållet nu de sista åren. Vi tog ju en nyckelfärdig installation vilket betydde att elektrik och allting kom och gjorde all montage så vi bara behövde slå på anläggningen när E.ON som är vår nätägare här hade kommit och bytt ut elmätaren till en elmätare som kan mäta åt bägge hållen. SolarEdge har också en app i telefonen så att jag kan se hur mycket det förbrukas just nu. Och just det här med att det optimerar på dem också. Det gör att jag kan se varje individuell panel. Vad de ger för tillfället. Och så man kan se om det är någon panel som är, alltså inte stämmer överens med de andra. Om det ligger
skräp eller är det något annat fel, så kan man se det i appen här och så kan man se vad frekvensomriktaren ger ut och så. Vilket var lite unikt då. Idag så har ju alla tillverkare av omriktare, de har ju sin egen app. Och just nu så ger den inte mycket. 64 watt får vi ut i vår anläggning nu. Och det beror ju på att det ösregnar och är dåligt väder ute här, så att det är inte mycket ljus alls. Samtidigt som vi har vår dåliga vinkel för det ljuset som trots allt kommer. 2016 så drog vi igång anläggningen i maj där. Och sedan dess har den genererat pengar tillbaka från det vi investerade när vi satte upp den. Jag brukar säga det att det finns få saker som du kan köpa till ett hus där du får tillbaka pengarna som du investerar. Sätter du en pool, renoverar köket, byter taket eller vad som helst, så bygger det mesta på att för att få tillbaka pengarna så måste du sälja ditt hus. Medan då solceller, där tickar det på pengarna in när du använder el eller säljer elen. Och det gör ju det ännu bättre just nu om vi har de här elpriserna. Och det vi får verkligen hoppas att det här bara är en glitch i systemet. De här elpriserna är inte alls rimliga. Även om då solelen gör att man får tillbaka pengarna på den investeringen snabbare, så är det inte rimligt att vi ska betala det här priset för elen. Hur som helst så får man ju tillbaka pengarna. Och vi vet ju att panelerna, jag berättade att våra paneler som vi skaffade för 6 år sedan hade en effektgaranti på 85% efter 25 år. Så de kommer ju att ticka och gå. Sedan så kan det ju vara så att frekvensomriktaren är den delen som man får byta kanske tidigare. Och tittar vi historiskt så den nivån, man har en nivå på likspänning in och så gör man ju om det till en sinusvåg som går upp och ner, växelspänning som vi har i vägguttaget. När man gör den omvandlingen så sitter det kondensatorer, elektrolytkondensatorer som då torkar ut och blir dåliga, vilket gör att man får byta de här frekvensomriktarna. Nu så gissar jag att man har ännu bättre teknik och hållbarhet. Jag vet att man har bytt, många har bytt vilka typer av kondensatorer man använder och så. Så att det är säkert bättre hållbarhet, så att det är en ännu bättre investering idag att skaffa en solcell. Och både med elpriset som det är, och det kommer nog att vara högre än vad det var när vi skaffade solcellerna 2016 och vi gjorde våra kalkyler. Plus då, det är någonting där du ligger och tickar på, det är ingenting som blir förstört, det sköter sig själv. Vi är aldrig uppe och sopar av snön eller tvättar dem eller så. Vi har inte gjort det på de 6 åren vi har använt panelerna, utan regnet spolar av saker. Vi klättrar inte upp på det hala plåttaket på vintern, utan det får sköta sig själv. Vi har vår själva frekvensomriktare installerad inne i vår verkstad. Så att den är skyddad där den sitter på en betongvägg. Och den genererar ju lite värme i när den håller på att omvandla och så. Då får vi det till godo inne i vår verkstad också. Man kan ofta, eller du kan montera en sån här frekvensriktare utomhus, men vi har valt att göra det inomhus i verkstaden för att den ska vara mer skyddad och så där. Det är väl ingen tvekan om du funderar på att skaffa solceller att bara begära in offerter från flera företag så att du kan jämföra. Och så känn dig för, jag tycker det att ger man ett bra intryck i offerten, då vet man att man har en bra aktör, att installatör att göra med. Att det inte bara kommer enklast möjliga. Gärna någon som kommer ut och tittar på hur det ser ut hemma hos dig, så att man kan avgöra om det kommer skugga från en skog eller från träd eller annat som kan vara runt omkring. Det finns ju flera olika där du själv kan göra en snabb beräkning. Till exempel solcellskollen på nätet kan du gå in och liksom göra en liten beräkning på hur mycket solel du kan producera där du bor på din kartplats. För övrigt så tycker jag att ni kan gå in och lyssna på Solcellskollen, deras podcast som handlar om el och energi. Inte bara om solcellen. Jättebra podcast med Erik Wallner som toppen. Och där finns det då som sagt en webbsida så du kan titta lite på sån data. Plus att jag skulle säga att man i offerten begär in, eller
Först och främst kan man bara se hur det ser ut i offerten. Har de med en besiktning, en tredjeparts besiktningsperson i offerten, att det kommer någon att besikta installationen. Annars kan det vara värt att ta upp det till diskussion, att det finns en tredjepart som kommer att titta att kablarna är rätt dragna, att man har gjort rätt infästningar så att man inte får läckage i taket om du sätter det på taket och alla sådana här saker. Så se till att ha med en tredjeparts besiktningsperson när du begär in en offert på dina solceller. Annars är det ju bara att köra. Och sen så då ser man ju bara fram emot ljusare tider hela tiden. Vi brukar ju säga i Kärnebygd och Sundhult att vi vill ha solsken i sinne. Och det har man ju verkligen när man har solceller uppe på taket. Och hade vi vetat då att vi skulle skaffa elbil eller ja, flera olika saker där, så hade det kanske blivit en större anläggning. Då fanns det inte möjlighet att titta på energilagring, ett batteri. Hade vi gjort installationen idag så hade vi kanske tagit höjd för det också. Att ha ett batteri eller energilager handlar ju inte om att man ska klara sig flera dagar. Det handlar ju bara om att du ska kunna förflytta energi i tid från en timme till en annan timme. Från en timme när det är låg förbrukning, när det finns gott om el i elsystemet, till en tid då det är mindre el i elsystemet. Och därför är då dyrare pris. Kan du ta lite från den låga timmen till den dyra, så tjänar du pengar och du hjälper elnätet att bli bättre. Och idag, då så var det ju inte så vanligt. Men idag så kan man titta på att när man skaffar en frekvensomriktare, så kanske man kan titta på en som är förberedd för att kunna hantera energilager också. Vilket om man då inte köper på en gång, så kan man komplettera lättare med det vid ett senare tillfälle. Jag ser inte att det finns något skäl att inte investera i en solcellsanläggning om du har pengar att göra det. Det spelar egentligen inte någon roll hur stor, men bara lite grann. Det är ju pengar som du får tillbaka över tid, så att det begär in offerter och titta på vad det faktiskt kostar och jämför lite vilken teknik. Det är ju en sån sak, många tror att den behöver sitta rakt söderläge, vilket inte alls är så himla säkert. Som jag pratade om innan, att vi har vår panel i ett läge som ger topp på sommaren. Att vi skulle vilja vinkla ner den lite för att få bättre över hela året. Så kan det ju vara över dygnet också, så att det är bättre att ha en öst-västlig placering av panelen, så att du kanske till och med har lite åt båda hållen. Så när solen sveper över så får du inte den där toppeffekten som blir om du har den rakt åt söder, så att du får en toppeffekt mitt på dagen, utan att du kan smeta ut över hela dagen och ha en jämnare förbrukning istället. Så det är kanske sådana tankar som man har tänkt hela tiden, att jag måste få ut maximalt av anläggningen mitt på sommaren. Då producerar man massa, samtidigt som det är lägre elpris då, och det kanske är bättre att smeta ut och liksom få en jämnare produktion som ger dig mer över tid. Det där får man räkna på vad man tror själv är bäst, helt enkelt. Och är det så att du funderar mer över de ekonomiska bitarna, så får du titta på våra andra filmer här på YouTube-kanalen. Vi har flera filmer som vi berättar om hur våra solceller har fallit ut ekonomiskt sedan 2016. Och det kommer alldeles strax en som summerar år 2022 här på kanalen. Det finns en som vi släppte någon gång i september, tror jag, om du tittar tillbaka, där vi berättar om hur det har sett ut de fem första åren med solceller. Så botanisera bakåt i kanalen, så kan du säkert hitta mer information om hur det ser ut ekonomiskt. Annars så säger jag hej hej från Sundhult.